Ja, det återstår en match för herrarna och det är mot Saltängens BK ikväll. Och Alex, hur är läget i truppen så här inför den här sista vårmatchen? Läget i truppen, den är kanon. Alla på plats skulle jag vilja säga egentligen, men så är inte verkligheten. Vi har faktiskt tagit med alla spelare som är tillgängliga, så vi har en 16-manna-trupp. Men vi har ett starkt lag idag, så jag tror verkligen på att det måste bli vinst. Men de här lagen, Saltängen, Jaguar och de här, det är tuffa lag att möta. Får vi ändå säga, de kan försvara sig väldigt bra, eller hur är erfarenheten nu? Efter vårsäsongen, vi har ju några sådana matcher. Det är ju svårare såklart när vi möter lag som backar hem och inte kanske är ute efter och bjuda upp till match. Utan det blir ju ett lag som hela tiden ska vara kreativa och driva boll och jobba med boll. Och så blir vi ju lite halvskadliga där bak när det blir de här omställningarna såklart. Vi skapar otroligt många chanser, men det är ju trångt i boxen. Vi får inte riktigt in bollen. Och det är lite skärpa, lite noggrannhet, lite tur, så blir det som Krokek, det blir som Jaguar, vi får till den i sista minuten. Men ett bra lag ska väl ha också lite flyt och tur med sig, tänker jag. Men vi försöker vara metodiska, vi försöker jobba konkreta i vad det är, vi försöker liksom vad som levererar mål till oss eller målchanser till oss. Och vi måste ju bli duktigare på att läsa av motståndarna där när vi ser vart hoten finns någonstans. Vi får inte fastna liksom där det är trångt eftersom att motståndarna gör det riktigt, riktigt bra i försvaret. Och såklart, det är lättare att försvara än att anfalla, om man säger så. Men vad är nyckeln, känner du, för att just få dit bollen? För när man kanske får dit en eller två så, då kanske det försvarande laget inte riktigt, ja, då tappar de sugen lite kanske. Jo, men så är det ju. Matchen öppnas ju så fort man får in ett mål, då måste ju de någonstans jaga också. De kan inte gå runt och vara nöjda med att förlora 1-0, utan det blir kanske lite mer öppen match. Sen absolut, det som blir sårbart för oss blir ju de här långa inkasten, fasta situationerna, onödiga frisparkar, hörnor. Och där får vi vara extra försiktiga. Men det är det här, för första hålet i våra motståndare, det gör ju verkligen, verkligen skillnaden. Och idag så tror jag ju Saltängen kommer vara defensiv lagda. Det var de här mot oss på hemmaplan också. Men sen är det ju naturgräs. Det blir en annan typ av fotboll. Vi kan kanske inte köra våran riktigt där passningsorienterade där vi ska trolla boll. Utan vi får vara lite mer direkta, lite mer raka, lite mer distinkta i sista tredjedelen och inte kladda för mycket på bollen idag. Utan försöka komma så fort som möjligt till målchans. Och utnyttja våra kvaliteter såklart. Vi har fina fotbollsspelare i det här laget, så de kan lösa oftast. Men det kräver kreativitet. Så är det. Jajamän. Lycka till nu.